En av våra stora gruvkungar i Sverige, De Geer, han hade skrivit några brev till sina familjer i Holland där han beskrev just den svenska kvinnan ack så vacker, men tvivale vad hon luktade. Och förmodligen är det den grävda laxen som ligger till grund för detta. Vill du veta mer? Klicka här på bilden så kommer du vidare i livet.